Och vi välkomnar ju framförallt nu Daniel Möller, docent i litteraturvetenskap vid Lunds universitet. Jag tänkte att det räcker om att bara ögna hans imponerande lista över akademiskt föredragshållande på senare år för att inse varför han är rätt man att vilja och förstå som litterär humor på den här konferensen. Bara hör några artiklar här. Ärekränkande och infamhumoristiska aspekter av svensk begravningspoesi under 1600-1700-talet. Pekoralets, ädelpekoralets och pekoralpastischens historia och betydelse i Sverige från 1600-talet till idag. Oerhörd lärdom som finns i detta. Och humor. Gunnar Ekelöfs dikter i Grönköpings veckoblad. Pekoralpastischen, en Dahlinsk innovation om det avsiktliga pekoralet hos Olof von Dahlin. Pompelitteraturen, något om den äldre svenska julgaspoesin. Och det finns hur många som helst. Man kan alltså givetvis också ta del av Möllers humorforskning direkt till hans lärda och inspirerande artiklar och böcker, var faktiskt de flesta har bäring på vårt ämne. Så är det. Men nämligen bara tre av hans volymer. Fänad i heliga grifter om äldre julgaspoesi. Boken som heter Pekoral, Pastischen och Snart i våra händer. Uppluckringen av principen om dekorum, där all hans forskning om ärekränkande, burleska och infamhumoristiska inslag i svensk begravningspoesi är samlad. Daniel, vi ser verkligen fram emot det här nu, att få ta del av dina rön om Carl Michael Bellman, som ju är den största i svensk litteratur när det gäller poetisk humor. Vi välkomnar Daniel med en applåd. Tack så mycket Anders för denna jävla och grundliga introduktion. Och tack så mycket CSS för inbjudan att tala här. Det skulle vara väldigt roligt att göra det. Man har ju alltid små saker som man går och värper på, som Daniel Ekelöf sa, i form av texter. Och jag har ju, som några av er känner till, skrivit, som Anders också sa här, en bok om Olof von Dahlin som rolldiktare och pekoralpastischör. Men naturligtvis hade det kanske varit då att jag skulle bli ärlig att tala om Dahlin som författare av sina pekoral, men varför ska man göra det lätt för sig? Det ska således ställa handla om Bellman. Men jag har stött in några andra författare också i framställningen som jag ska se. Och den här framställningen innehåller också en karaktäristik av fenomenet pekoral, som jag tror är nödvändig för att vi ska begripa oss på vad Bellman egentligen höll på med här på sina håll. Ganska många ställen faktiskt, om man letar. Och är någon som känner för att ta en tupplur så går det också bra, för det är ju en lång sektion framför sig. Jag har sett det hända många gånger. Och det går runt en handout här också, som man kan, för det blir några citat. Jag har inga sådana här pastellfärgade, då heter det PowerPoint här eller något sånt, utan det finns en handout med ett citat på som ni får titta på. Att Bellman var, kan Mikael Bellman var parodiker, det vet alla. Och även att han var en påfallande slagfärdig humorist. Han skrev förutom flera komiska epistlar och sånger, till och med parodisk sinna och humoristisk gravpoesi. Något som jag återkommer till, men som jag undersöker i en kommande bok, den här som Anders nämnde. Uppluckringen av principen om dekorum, ärekränkande, burleska och infamhumoristiska aspekter av svensk begravningspoesi under 1600-1700-talet. De här gravvittnena ska ju egentligen vara gravallvarliga, om uttrycket till oss. Men det är de alltså inte alltid, utan de kan vara elaka, roliga och så vidare. Och till inte ringa grad, vill jag påpeka inledningsvis, är ju Bellman just en kyrkogårdspoet. Och när han diktade om död och begravning kunde han paradoxalt nog då och då brista ut i skratt.
såväl när han skrev rolig gladpoesi som när han gav karaktäristik åt någon dödgrävare som han hade iakttagit. För det kunde han göra och råkade åt och titta på dem som en slags nöje. Krögaren Cornelius Lundholm på Södermalm, som knäckte extra som både orgeltrampare och dödgrävare, kunde, notera Bellman, ses dels kutryggig och raglande, nedhukad med sin skovel i munhögen, dels rak och rödblommig sitta på kusksätet och nicka på likvagnen med en saffranskringkringla i munnen och ett par vita knytnävar, färdiga att omfatta en smällpiska vid en kapriol av ett spann dansande kaniner. Och den här Cornelius Lundholm, det är samma karaktär som Anna Maria Lenin skriver om, Cornelius Tratt, som fick bäras till graven efter att ha aldrig fått bära sig från krogen i veckorna. Det ska vara samma man alltså. Därtill ägde Cornelius Lundholm, skriver Bellman, en oövervinnlig svårighet att efter klockan 8 om morgonen förmå skönja dagens ljus, varför och hos honom anmärkes att han gärna vid den annalkande solen fanns snarkande i mullhögen med sin dammiga ölstånka och huvudet nedlutat på någon barnkista. Bellmans luguber komiska karaktäristik av Lundholm står att läsa i den av Bellman själv år 1781 utgivna tidningen Vad behagas. Där finns, apropå hans humor, även flera parodiska gravdikter av honom. Bland andra minnesstrudna över ordenspiplekaren, alltså flöjtisten, så står det KN och så tre stjärnor. Det skulle läsas knapp. Den avfattar ju så kallad stenstil, en dikt med punkt efter varje ord. Och den är skriven under pseudonymen Von Ärensugga. Ett stycke ur den här dikten lyder: låg ett, tappert blod, spitsfundig tunga, lilla Davids knuggiga utseende, i illpliktiga värv med Goliats tilltagsenhet, bittert hjärta, klingande omgänge, filat förstånd, utgjorde denna ölpyramiden, varav stoftet här kvar ligger. Den döde kallad ölpyramiden var musikern Johan Reynold Knapp, som Bellman även skriver om faktiskt i Back i Orden och i Fredmans sånger. Och i personförteckningen till det senare verket så heter det följande om honom: virtuos i kung Fredriks tid på obå. Omständigheterna så svaga och äkta ståndet så brysamt att hustrun vid det tillfället tog hans enda obå och därmed tjänade smör i smörkullan, varefter den klara och båtonen alldeles försvann. Men åter till huvudspåret här, det pekorala. Var Bellman utöver parodiker och humorister även pastischör, närmare bestämt pekoralpastischör? Ja, jag vill hävda det. Några av Bellmans texter är pekoralpastischör, där han vinnlagt sig om att skriva plumpt, skevt och smaklöst, och som ofta har en förebild, det vill säga imitera en skral författares skriv. De formmässiga och eller innehållsliga skevheterna i dessa texter av Bellman är alltså avsiktliga. Mer om detta strax. Jag tänker först ge en liten pekoralhistorisk bakgrund som vi tror vi talar om. Pekoralet är ett slags litteraturens motsvarighet till den så kallade kalkonfilmen. Alltså en konstprodukt där ambitionen står i himmelskriande kontrast till resultatet. Ordet pekoral kommer från senlatinets pecoralis, ärligt ur pecus, det vill säga får, fäna, boskap. Ordet pecora betyder får på italienska, och man kan lätt föreställa sig just en kör av bräkande får, eller ett ensamt får som ensligt bräcker skogen. Och något dyrligt har de som en gång kopplade ihop termen pecoralis med detta slags text förmodligen tänkt att det rör sig om fåraktig diktning. Redan i antiken kunde ordet pecus användas i pejorativ mening.
Karl Ernst Georges skriver i sin latinsk-tyska handbok från 1918 följaktligen om Pekos als Schimpfwort som skyllfod. Och kejsar Gaius, alltså Caligula i den moderna forskningen, benämnde en viss Junius Silanus Pekoden Aurian, alltså ett gyllene får, eftersom han var rik och enfaldig. Och kyrkofadern Hieronymus talar i ett sammanhang om filosoffår. Så det går långt tillbaka i tiden. Det hör även till saken att romarskalderna Horatius och Vergilius stod i något slags konflikt med de misslyckade poeterna Balius och Merius. Den senare smädas av Horatius i hans tionde epod och båda hånas av Vergilius i hans tredje eklog. Lorenzo Hammarskjöld, som har nämnts här vid ett par tillfällen under konferensen, påpekar att, och jag citerar, Balius och Merius, eller Maius, vore i Rom ett par poeter av ungefär dylik ryktbarhet som Bager och Bjugg hos oss. Bagius och Merius förekom dessutom uttryckligen i Olof von Dalins diktning. Och Dalin har känt till vad de symboliserar, nämligen höjden av poetisk skralhet. Så det finns inget bevarat av de där två, bara de där två poeterna. Dalin har också ett motto till den svenska Argus från en av de här. Det äldsta kända belägget för ordet pekoral är från 1796, men förekomsten av fenomenet går längre tillbaka i tiden. Georg Stjernhielm ägnade sig åt att kärleksfullt häckla och godmodigt driva med det svenska ädelpekoralets grand old man Sven och Brynolfi Dalius. Johan Brynius rimmar i dikten Rimdans i fastlagen från 1713 poet med get. Och Johan Helge Kjellgren kallade sin tid spekulister för ringkräk. Du känner uttryck det där. Enligt en deltagande definition är pekoralet ett litterärt verk kännetecknat av den icke-avsedda komiska effekt som uppstår ur kontrasten mellan författarens aningslösa banalitet och hans misslyckade ansträngning att imitera en högstämd högtidsstil. Och en annan, något äldre och kärvare definition, det har det att göra enligt den med den skrift som utmärker så ovanlig eller nötaktig dumhet och enfald som därigenom oavsiktligt gör ett löjligt intryck. Ofta om dylikt skrift och så vidare använder högstämda ord och fraser utan motsvarande innehåll. Ordet pekoral har ingen direkt motsvarighet på andra moderna språk, som exempelvis tyska, franska, engelska. Tyskan har ju ordet machwerk, danskan har galimatia och danskan till exempel då ostwell eller något sånt, säger man kanske. Och de är, har Magnus Röhl framhållit, slumpvals utvalda exempel som antyder att pekoral ingalunda tillhör de internationella orden. Jag tror i Finland har man faktiskt det ordet, men det kommer ju från svenska varianten då. Britterna använder ibland termen doggerel för dålig eller misslyckad poesi. Det hör ihop med det uttrycket dog latin. Men just pekoral med dess etymologiska bakgrund förefaller unikt. Jag vill gärna motsagt på denna punkt. Det skulle vara roligt att se om det finns på lite andra språk vad det heter där. Jag har inte gjort en sån riktig genomgång. Men det finns säkert många här som kan komma med input. Så internationella projekt som påminner om Bellmans finns en väldigt tid. Till exempel skrev Alexander Pope prosasatiren Memoirs of the Extraordinary Life, Works and Discoveries of Martinus Scriverus, en slags lossat och omständigt försvarstal för pekoralistisk poesi. Och den här Scriverus, han he admires bombast as proper language for joy and doggerel as proper for grief. Så en total blandning där, skriver William Bragg Ewell Jr. i The Masks of Jonathan Swift från 1967. Och en engelsk författare vars poesi för tankarna till Sven Dalius och Hakim Bagers diktning är George Wither av Swift kallad A Fanatical Rhymer. Pekoralet och
framförallt ädelpekoralet. Alltså ädelpekoralet är en text som genom sin formmässiga och eller innehållsliga skevhet framkallar nöje och njutning. Har engagerat en lång rad författare. Och den här raden är ganska imponerande, så jag vill gärna att vi uppehåller oss igen. För förutom Bellman så handlar det om Stjärnhjälm, som är antydd, Olof von der Wien, Anna Maria Lenngren, Thomas Thorell, Almqvist, Viktor Rydberg, Fröding, Falstaff Fakir, alltså Wallengren, Birger Sjöberg och Gunnar Ekelöf. Det finns säkert vi kan fylla på som är fler namn, men de här har jag hittat alltså ett intresse för pekoralet hos på olika sätt. I H-balletten Parnassus Triumfans, skriven 1650, porträtterar Stjärnhjälm, som antyds Sven Odalius, som på grund av sin militära bakgrund och texternas ymniga latininslag kallas för latinsk kapitän. Och den här latinska kapitänens versreplik i Stjärnhjälms H-ballett är således troligen avsedd att föra tankarna till Dalius diktning. Precis som repliken präglas Dalius poesi, nämligen av ett ymnigt bruk av latin, åtskilligt mer än vad man i allmänhet finner i det klassiska språket. Det här latinet är ju vanligt i 1600-talet. Och det är präglat av latinet, men det innehåller ju mycket mer alltså Dalius poesi än vad som är generellt förekommande då. Förekomsten av latinska uttryck är i själva verket så ymnig att den i förening med den parodiska logiken och diktens delvis knaggliga versföring gör ett löjeväckande intryck. Och här har ni på ju handout. Barnedeus om Morus och svenska heter en narr. Och jag rätt har väl lärt min logikan och vet i genomgången topikan och älges sir utan fel och starr, så måste jag vara stad i morgonland. Och själv är den av turba mitt ibland. Det här är ingen plats för sapientia. Nec ars hic est impretio, nec scientia. Ja, bland detta folk att vilja vara lärd är största jäkeri. Och hålls hos den för flär. Bland narrar närskt, bland visa vara vis, säger det tycker bäst och vinner visdomspris. Alltså den latinska karaktären använder sig av logikens och topikens resurser för att konstatera att han befinner sig i närarnas land. Så där måste man på sidan dit man kommer att uppföra sig och skriva som en narr. Och det gör karaktären när det sker. På ett språk som genom sin latinska trifering i sig självt framstår som näraktigt leder han med parodiskt bruk av logik i beviset. Han förtjänar beröm för sin narraktighet. Eftersom det är skick och ser att uppträda som en narr bland narrare och som en vis bland visa. Stjärnholm är väl utrustad för att utföra den här typen av justifikation. Bland annat hade han i verket Discursus Astropeticus från 1658 accelererat just i den här makaroniska riktningen, verskonsten. Och i huvudsak så skrev det svenska ädelpekoralets Grand Old Man, Sven Odalius, tre slags poetiska texter. Självbiografiska dikter, panegyrisk vers och andliga visor. Av de andliga visorna, att de andliga visorna är makaroniska, det vill säga blandar latin och folkspråk, är svenska inte konstigt. Till genre, och man kan nämna den här kända salmen In dulci jubilo från 1300-talet. Men det är mycket ovanligt att de två förra sakerna i så hög grad blandar latin och svenska, att de finns i de självbiografiska dikterna och i den panegyriska versen. Dalius äldsta dikter författades på 1630-talet och publicerades 50 år senare i samlingen En liten ny kantilenbok. En titel som bäst kan återges och översättas med det klonastiska En liten, ny, liten visbok. Och den innehåller formuleringar som för tankarna till de citerade raderna i Parnassus Triumfans. Och inte minst till Dalins pastischer. Dalius riktar sig här till drottning Kristina. Och dikten avslutas på följande sätt. Visst var och på den tid stora detrimenter utlek religionen att förvänta. Efter Guds providens, Gustav då skulle i samma avbörja med mandom och huldhet. Kordialiter för Guds ord att strida, där har vi döden dess fiende månbida. Ja,
önskom hennes majestät Kristina i frid regera väl undersåtar sina. En evig fröjd hos Gud sig preservera, in renio viatorum gloriera. Amen. Raderna innehåller flera före Davids poesi, men kan ett drag, latinet, den knaggliga versföringen, det religiösa anslaget och de egendomliga slutrimmen, till exempel rimmar skulle på hullhet. Och trots att de rena rimmen inte fått fullt fäste i den svenska poesin ännu i den här tiden, så måste det Davids bruk av slutrim bedömas som skevt. I andra dikter rimmar han nämligen hembygdens ör med år, alla med befaller, begåva med äga, själv med väl, allesamman med amen och så vidare. Olof von Dalin, och kanske även Bellman i någon mån, imiterar, parodierar och pastischerar i sin poesi från 1730-talet, Dalin alltså, och framåt flera av stormaktstidens och frihetstidens svenska poeter, i första hand Sven Olaus. Alltså Dalin har ett 50-tal pseudonymer. Dalin pastischerar Dalins stil, särskilt hans obetvingliga lust att rimma på latinska glosor. Något som till sig extra löjligt eftersom rim inte förekommer i den klassiska latinska poesin. Dalin fann alltså stort nöje i att efterlikna Dalius unika poetiska idiom, som förutom det nyckna användandet av latinska glosor och sentenser kännetecknas av svajande trik, besynnerliga rim, uttryck och ord som fick en pekoristisk verkan, ungefär som Bagers poesi. Dalius dikter avslutas ofta med amen, solide och gloria och liknande, vilket Dalin övertar i sina pekoralpastischer. Och Dalin, som ju är en viktig föregångsgestalt för Bellman, Bellman är en av hans största inspiratörer i de meningen, betyder mest för Bellman och Gyllenborg, kanske bland de svenska författarna. Dalin rimmar gärna gammal med amen för att illustrera Dalius valhänta livsstil. Och det sker på flera håll i hans dikter och ställer till det för utgivarna av författarens postumt publicerade vitterhetsarbeten 1767. Som tvangs vidta stundoms både halsbrytande och absurda åtgärder för att klara den klerikala censurerna och precis efter att vi hade fått tryckfrihet. Och de hade fått kämpa med den här utgångaren i många år. I en gradigt öventik fru Minne kallad har editörerna ändrat originalmanuskriptets Gud giv hennes fru glädje och gammal, så kan det vara lika gott amen till jag önskar hennes fru glädje och gammal, så kan det vara lika gott om amman. Och det här är ett enastående dåligt illa, ett övergrepp på den här texten. De här utgivarna har alltså dels raderat det skämtsakrala inslaget i dikten, dels utplånat det avsiktligt misslyckade och finurliga rimparet här, gammal amen. Det meningen ska vara skev. Så har man liksom räddat det med amman där. Jag tyckte att det kändes bra, men det är ju... Till yttermina visso gick Anna Lengren, alltså du har vi Kranjan och Dalin, jag närmar mig Bellman, jag kommer även spela över några andra här nu. Till yttermina visso gick Anna Lengren i Stockholmstidningen Dagligt Allehanda på 1770-talet till versifierat anfall mot en arme rimmaren och spannmålshandlaren Håkin Bager. Bara mera strax eftersom han förekommer hos Bellman, och han var för Bellman och Dalius var för Kranjan Dalin, menar här Bager. Och Torild försvarade de excentriska och halvförryckta diktarna Bruno Fallborg och Mattias Björk som schavoterat i tidningspressens pekoralistjakt, för man hade en sån i Stockholmsposten inte minst. Carl Jonas Love Almqvist hyllade i diktcykeln C.C. Mana, som vi hörde om häromdagen, det sena 17 och tidiga 18-talets mest kända litterära kung och pekoralist, alltså Hans Jakob Sesemann. Viktor Rydberg intresserade sig för den bombastiske Fritiof Kjell Modin, vars dikter han gärna deklamerade sina vänner. Och Viktor Rydberg lär ha sprungit i tryckeriet så fort det fanns ett nytt dikthäfte av den här Kjell Modin. Kjell Modin är ju helt bortglömd. Jag har med honom i
den här boken som heter Tre cirklar och svenska pekoral som också finns på litteraturbanken om ni skulle vilja läsa. Det är oerhört bombastiskt alltså, på sidorna. Och en halvt självkritisk, halvt självironisk Gustaf Fröding skrev i ett brev 1883 att en doft av Hawking Bager går igenom hela min diktning. Birger Sjöberg identifierade sig, särskilt på ålderns höst, han blev inte så gammal, men mot slutet av sitt liv identifierade han sig med konditorn Erik Hovandal, men även tre andra pekoralister faktiskt, och intog på olika håll i sin poesi en pekoralistisk estetisk hållning där han medvetet balanserade gränsen mellan pekoral och storpoesi. Och Falstaff Fakir Wallengren skrev pekoral under namnet Eurensia Glasberg. Avsiktligt valhänt stolpe i grat, undermålig lyrik som jag har skrivit om i ett annat sammanhang och hållit tal om på det här Fakir-sällskapet. Och till denna skala kan så väl man räknas. Något som jag strax återkommer till, för nu vill jag komma in på mer på pekoral här som är utgångspunkt. Tre slags pekoral har vi väl hittat då, va? Ett vanliga pekoral, två ädelpekoral och tre avsiktliga pekoral, så kallade pekoralpastischer. Sven Stolpe talar i en essä om det vanliga pekoralet som enkel pekoral. Dessa kan endast, skriver han, framkalla en dov, molande ilska, snart övergående i kroapati. Vid sidan av enkelpekoralen finner Stolpe jättepekoralen och ädelpekoralen, vilka båda äger en utomordentlig tjusning. Och han tillägger att det finns kännare som menar att ädelpekoralet ger samma mättade behållning som det geniala verket. Och i ett försök att definiera ädelpekoral skriver Stolpe, jag tycker det här är lyckat. Det geniala verket hänför oss genom att i en tavelfri form gestalta upplevelser starkare och rikare än våra egna. Ädelpekoralet hänför oss genom att i en lika fulländad, men fulländad orimlig form med utomordentliga anspråk gestalta upplevelser blackare och banalare än till och med våra egna. Geniet vidgar det mänskliga sfär uppåt. Pekoralisten vidgar Sverige nedåt. Tillsammans ringer de in det mänskliga i dess höghet och elände. Angående skillnaden mellan det, jag citerar igen här då, det trista enkelpekoralet och det sublima ädelpekoralet skriver Stolpe att det banalt obegåvade saknar charm, medan det magnifikt och bålstort obegåvade däremot väcker glädje. I så kallade jättepekoralen lämnas i det följande utanför diskussion, för de är lite för lika ädelpekoralen, alltså det är en slags ädelpekoral light kan man säga i den hela hand. Vad som skiljer ordinära pekoral från ädelpekoral vill jag hävda, det är både lätt och svårt att fastställa. Lätt är det eftersom den förra sorten, kategorin, alltid består av texter som är så illa, så smaklöst och så tråkigt skrivna att läsaren måste upp. Höra med läsning för att inte somna var dåligt eller drabbas av akut depression. Alltså ni tänker självskullespoesi eller något sånt där. Man måste ta fram det för att uthärda. Svårt är det eftersom det inte går någon klar gräns mellan kategorierna. Eller rättare sagt, det beror på vem läsaren är. Det som ses som ett ädelpekoral av en person kan uppfattas som ett vanligt pekoral av en annan. Och detsamma gäller ju i viss mån förhållandet mellan pekoral och icke-pekoral. Men den tredje sorten, det avsiktliga pekoralet, folk frågar sig alldeles annorlunda. Och det är den som är alldeles stor som Bellman odlar, elita med en exklusiv skara. Det avsiktliga pekoralet, eller pekoralpastischen, är nämligen en konstform i sig. En konstform som utgår från pekoralet eller ädelpekoralet. Medan pekoralisten och ädelpekoralisten är omedvetna om sina litterära malörer, så har författaren av pekoralpastischen måste lära sig den utomordentligt svåra konsten att spela rollen som en omedveten poet. Det får vara lika komplicerat att efterlikna en fullfjädrad ädelpekoralist som att inventera sant och lyckas med det geniala poeter som exempelvis Trakel, Södergran, Segeland. Inte så få ädelpekoralister har i lika hög grad som dessa geniala poeter ett eget signum,
en egen stil, ett eget ideolog. Willy Andersson Grebst författade unika erotiska pekoral, inte sällan med voyeuristiska förtecken. Han är mycket läsvärd. Carl Kryger Hansson, likaledes mycket läsvärd, komponerade särpräglad rese, trädgårds, sparris och kyrkundervik, inte sällan med icke avsedda erotiska bitoner. Och Tyran Norman skrev excentriska poem om allt som existerar. Ingen av dem borde lättat efter bilda. Ett exempel på pekoralpastisch inom musikens område är en pianosonat av Beethoven, opus 31.1, med huvudtemat i den andra satsen enligt musikforskaren Bengt Edlund, som jag har brevväxlat med i saken, är idiotiskt i sin tomma infall. Det utsmyckas på ett fullständigt andefattigt mekaniskt vis, troligen en drift med samtidens uslaste kompositörer och pianister. Sonaten rymmer även annan humor. Och jag citerar brevet från Edlund. Den första satsens oregeliga förlopp och särskilda svårigheter för vänster och höger hand att ens åstadkomma samtidiga insatser i ackorden är grov komik. Uppenbarligen avbildas en rätt berusad person. Karl-Olof Almqvist beskriver i prosafragmentet Strunt från 1840 som CSS operative chef Anders Mortensen noterat. Han beskriver det mödosamma i att avsiktligt göra sig obegriplig och meningslös. Det är svårt. Det är otroligt och obeskrivligt svårt. Det överstiger nästan mänskliga krafter att skriva Strunt. Och så finner man att ingen ens bjuder till att göra sådant. Men det stämmer inte riktigt, för det finns de som har gjort det och gör det. Författaren Lisa Hasselskog till exempel har emellertid lyckats med detta, fast lite senare då. Bland annat i Jönköpings veckoblad och i diktsamlingen Guldregn, poesi av Alfred Westlund. Och det har även på sinsen mellan olika sätt, Aline Bellman, i Sjöberg och Ekelö. Och den sistnämnde gjorde ju Almqvist citatet känt genom att välja det som motto för diktsamlingen Strunt, som vi hörde för en alldeles så här. Bellman, entusiasten Gunnar Ekelöf, skärmades i hög grad av pekoralet. Han tog det på största allvar och lade ner betydande möda och talang på att skriva avsiktliga pekoral. Hans bidrag i Grönköpings veckoblad åren 1947-1951 under tecknamnen Alfred Westlund, Gördis, Flams Brunander och Stig Berglund pekar fram mot just den valbytande Strunt. I veckobladet skrev han en rad pekoralpastischer där han blandade skämt och allvar och odlade sin speciella form av humor. Sin personlighet fattade absolutism och sitt intresse för nonsens. Precis som Dalin och Bellman såg Ekelöf det avsiktliga pekoralets litteraturkritiska potential genom att skriva dåliga dikter och antipoesi med avsiktliga dissonanser, banala, absurda fraser, så kunde han i rollen som Alfred Westlund och andra rikta kritik mot de så kallade fundamentalisterna och deras många epigoner. När Ekelöf i dikten 40-talssjukan skriver "Vet du din sjukdomsdiagram?" så säger, anspelar han på ett utmärkande drag i Grönköpingsspråket som har anor från 1700-talet. Nämligen dess och dess för att avsiktligt blanda ihop ord som ljudmässigt påminner om varandra men så semantiskt blir närmast varandras motsatser, alltså diagram här istället för diagnos. I dikten Rolös kväll leker han på samma sätt så att rolös blir rotlös och rotfylld blir rofylld. Hela språket kommer i gungning och en omständighet som han roats av och ägnades åt att utforska. Och inom linguistiken så kallas detta slags spratt, att ett ord byts ut mot ett ljudmässigt likartat men med helt annan betydelse för melapropism. Fenomenet har namngivits efter karaktären Mrs. Malaprop i den brittiska författaren Richard Lindsay Sheridans komedi The Rivals från 1775.
Ekele var själv mycket intresserad av grönköpingsmässiga i 1700-talet. I en recension formulerade han detta intresse på följande sätt. Att följa grönköpingshumorns olika gestaltningar genom svensk litteratur alltifrån 1700-talet, det hade varit en saga. Det är hög tid att ställa frågan, finns det grönköpingshumor även hos Bellman? Ja, jag vill mena att det finns det. Namnet Håkan Bager har från sent 1700-tal framåt allmänt brukats som ett slags synonym till pekoralist. Medan Anna Maria Lenngren satte humorn i högsätet och i ett diversifierat anfall som ni hörde mot Bager i tidningen David Allhanda skrev Bellman i samma tidpunkt ungefär 1770-talet dikter och brev för att gick in i Bagers stil. Och detta decennium var Bager själv mycket aktiv och lät införa en massa texter i tidningarna, bland annat just i David Allhanda. Bellman arbetade strategier för att avsiktligt försämra sina Bagertexter, spela infaldig, fumlig, påraktig, alteritisk. Man kan säga att han, som Dalin och Eklöf, alltså såg det avsiktliga pekoralets litteraturkritiska potential. Genom att skriva som Bager förlöjligade och förvrängde han dennes åsikter och uttrycksmedel, och därmed indirekt även andra sämre rimmares produkter. Och följande lilla ostyriga poem undertecknade Bellman med spannmålshandlarens namn, vilket alltså också ingår i själva dikten. Johanna är min vän, Gud signa kära moster, och Ernestina sen, hon är mitt hjärtefoster. Men Wilhelmina är så fager, Håkan Bager. Bellman har här med andra ord både tillägnat sig en pseudonym och lånat en annans författares namn, brukat en anonym som den tekniska termen kallas när författare lånat en annan författares namn. Dikten har Bellman skrivit för en trängre krets, men likhet med så många andra texter av hans hand och andra författares namn under 1700-talet så nådde den förmodligen utanför denna krets genom avskriften. Namnet Bager, som vi hörde här, inbjuder att rimmas på. Bellman rimmade både med Bager och Fager. Och naturligtvis rimmar han med den gärna ord som är Lager. Den nyss citerade dikten ingår i ett fingerat tidningsnummer, just en sorts pastisch på eller stilimitation av David Allhanda. En litterär form som Bellman nyttjade vid många tillfällen. Han har, som Kenna Burman observerat, lånat uttryckssättet och den litterära nivån från Bager. Bellman är i David Allhanda-pastischen förutom på pekoralpastischerande humör även delvis och samtidigt på absurdistiskt humoristiskt humör. Fungerade numret inleds med en förteckning över den kommande söndagens i huvudstadens kyrkopredikande prelater. Bland annat ut i Santa Wilhelminas domkyrka med ö, magister Bellmanus, återsången, dito magister Bellmanus, högmässan, och magister Bellmanus, aftonsången. Sedan följer några dikter, brev och knippe notifikationer. Vi bland annat får veta att igår slog åskan ner i det så kallade staketet 24 gånger. Därpå följer den nyss citerade dikten Bager, det vill säga Bellmans dikt under namnet Bager, vilket följs av ett bihang med upplysningar om att följande kandidater anmält sig till, och jag citerar här Bellman då, till det efter magister Bellmanos ledige sakerlaget, alltså kommunistraturen. Och då är det följande personer: magister Murtegel, pastor Losvin, magister Fårhuvud, adjunkten Dålig och nådårspredikanten Nötmark. Det är nästan som man tänker inte bara på Dalin utan på Ekelöf också när han gör anagram, sitt namn och sådär. Pastor Losi, sa man nog, Losi, pastor på orterna, som har uttalat med en djupt C helt enkelt. För att det var en någon slags folkhuvud variant av det. Och jag tror,
det är ju så här att man kan liksom inte säga riktigt att Dalin att Bellman använder Dalin, men jag tror att det finns texter av Dalin, är rätt säker på det, som rinner upp hos Bellman och andra författare på olika sätt. Och en av de här dikterna är Dalins dikt Bön om Love pastorat, vares drottningen tillsätter kyrkoherde, från 1751, så här, 20-tal år tidigare, som blir mycket spridd, alltså, som finns i en mängd avskrifter. Och det kan vara en av Bellmans förlagor här. Programmet är stilmässigt delvis inspirerat av Dalius och utgör man kan säga, en quasi-pedantisk katalog över den fiktive prelaten Bucephalus Martanasius, mångahanda lärdomsmeriter. Bucephalus, det var ju Alexander den Stores häst. Bön om Lovepastorat, närmare bestämt en devot monolog, ett slags fristående, servil, experimentell teaterreplik framför av ett nytt jag som hoppas bli rikligt belönad för sin underdånighet. Och präster tidigt i karriären skrev på Bellmans och Dalins tid också verkligheten servila brev och andra texter till makthavare i försök att lägga under sig återvärda pastorat och prebenden. Ja, den hade ju egna huspräster. Grundläggande för subliken eller böneskriften var givetvis syftet att uppnå något, att få ett önskemål tillgodosett. Och ibland var subliken mer än lovligt fjäskiga, självhögtidliga, självpromoverande. Och detta paroleras av både Bellman och Dalin i en rad sammanhang. Det är alltså ingen slump att Bellman valt just denna form. Det ligger nära till hands för en humorist av hans slag att skriva pekoralpastischer. Detta var alltså långt före grundandet av Grönköpings Veckoblad. Ändå trädde sig nog vissa nummer av dessa tidningar, åtminstone vissa inslag i dem, för Bellman, Lenngren och andra intellektuella, som just ett slags Grönköpings Veckoblad före Grönköpings Veckoblad. Med nyheter om stort och smått och dikter, huller om buller av kända, halvkända, okända, snillen, halvsnillen och osnillen, för att tala attenboska. Utrymmet var som antyds mycket begränsat. Ett nummer av David Allehanda innehåller ens 4 sidor, omfattande annonser, insändare, senaste nytt från hovet, dikter, ofta epigram och högstämd begravningspoesi. Det fanns med andra ord inte mycket att le åt, så när en skral rimare som Bager offentliggjorde en dikt på dessa sidor, så ledde han muntrat upp rejält. Bager uppträdde ofta med det spektakulära och därför sällan indignerade verser i tidningspressen. Tidningarna var under 1700-talets andra hälft och i synnerhet under detta århundrades 3 sista decennier poesins egentligen viktigaste plattform. Det var här man presenterades för publiken som trots att dikterna inte sällan publicerades anonymt ofta räknade ut vem som hade hållit i pennan. Det kunde man avgöra på stil och annat såklart då. Hur ter sig Bagers poesi? Jag ska ge ett par exempel. Han lät bland annat införa följande yverborna och lokalpatriotiska poem i David Allehanda nummer 27, 1774. En patriot jag är, som driver städs och varit, som dristigt säger fram vad jag själv har erfarit. För Malmö, Skånes värld och Sveriges ögnastel, min kärleksstel, säger och blir öm och ren. I bihang till David Allehanda nummer 23, 1776, så diktar Bager både uppfostrande och husmoderligt. Han säger så här där: hushålla nätt gör många mätt, men hushålla elakt och slurviga gör många tomma och lurviga. Bager visste en hel del om ekonomi, precis som 1800-tals, senare 17, tidiga 1800-talspokalisten Hans Jakob Sesemann visste en hel del om aritmetik, som vi fick höra här idag. Framförallt sprang alltså Bager till tryckerierna när man skrev i finansiella ämnen. De här häfterna hade vid sidan av dem, innehöll vid sidan av de ekonomiska resonemangen även. De avrundas ofta med besynnerliga verser, förutom att de då publicerades i Stockholmsposten, David Allehanda och så vidare. I verket Ekonomiskt samtal mellan en svensk, en engelsman och en holländare,
1750 så riktade han sig till läsaren med en omständlig vädjan om att ha överseende med vad han kallas för sin ekonomiska poesi. Han är nämligen ingen studiosus, framhåller han, utan en hans kongliga majestät och kronan Sveriges pålagde skatt och inkvarteringsbidrag och ringa förmögne borgare och handelsman ute den på normalt sätt skaffade handelskroppen i Stapelstaden Malmö. Han var alltså medveten om att han inte var någon särskild bosynskall, men han diktade sympatiskt nog ändå. Jag var glad för det. Attebom noterar i Svenska Serien och Skander att Bager uppnådde av ren naturell, alltså helt naturligt, den yttersta av platthet. Medan en annan samtida pekoralist, den ovanflyttigt omnämnda Mattias Bjugg, som var tulltjänsteman i Kristianstad, tror jag, och som satt ute, han lät solen lysa väldigt hårt på flinten så att han skulle få idéer till sina dikter. Mattias Bjugg, genom en blandning av naturell och det sublima riktat strävan, så uppnådde han det yttersta av svulst, säger Attebom. Alltså i Attebom skulle det vara rätt så skarp och elak, och en ännu elakare var väl Lorenzo Hammarskjöld i sin den första upplagan av 1818 av svenska riktigheten, där man hittar väldigt många elaka omdömen om samtida poeter, även sådana som kanske ansågs ganska bra, så fanns det ordet. Reservationer som Sondén sen tvättar bort i upplagan från 1833 för övrigt, nyanserar allt. Namnen i Bellmans tidigare citerade Bagerdikt, den här korta, som är med undantag från Bager själv hämtade från Skalles umgängeskretsar, nämligen vännerna på den så kallade Follan. Idag är det detta villområde i närheten av Trångsund, där det finns både en Bellmansväg och Bellmanslindar. I Bagerprogrammet anträffas såväl vännerna såväl vännen Johanna Berg som vännerna Ernestina Sydelius och Wilhelmina Norman. Till den sistnämnda är ett brev till mademoiselle Wilhelmina Norman skrivet från 1773 eller omkring. Och även det i Bagers platta, fadda, kladdiga, svassande omständiga pekoralstil. Han har skrivit under det här brevet med Hakel Bager också. Den man träffar här noterar Leif Landen, som också han i likhet med Pelle Brunner har skrivit en stor bok om den här tonen med pekoralistiskt sentiment, säger han. Det man ju får hålla med om. Dikten i brevet avfattat på så kallat vers burlesk, alltså burlesk-meter, en ofta parimad åttanstavlig versform med omväxlade manliga kvinnliga rim. Och den franska originalet har janden, men det här är Turkiet, visst på svenska, översättare. Men den lilla dikten inramas alltså med ett stycke prosa, och det bildade till den här kvinnan Wilhelmina Norman. Och då står det så här: högt äldre mademoiselle och aledoniska vän Salten, alltså hälsa och välgång. Med och inunder den strida tåreflod som mina ögon utpressar för hennes nådigste fött listar jag alla ödmjukast och tronerligen uppvaktar henne denna postdag. Gud i himmelen vet hur mitt beklagliga hjärta uttrycker suckar natt och dag för den lyckan att med dygd och kärlek förknippas kunna göra mig värdig hennes högädla mademoiselles åtrankar. Charmanta mademoiselle. Varför frågar hon med sitt spillatigare den vars diktan och taktan är att i stoftet vörda hennes gunstiga person. Sannoliken liknar mitt sårade hjärta en skjuten tätting av Dianas solglimmande blomsterpilar. Förr skall solen sluta skina, förr skall havet gå sin kos, förrän jag glömmer Wilhelmina som är söter som en ros. Jag förskall mitt hjärtona hjärta bli förbytt i ett skop, från jag glömma kan min smärta. Jesus, hjälp oss allihop. Allra nådigst fläta mina tårar med sin chignon,
virka mina tankar i sin roberon och gör slut på min pina lång. Hon är den endaste i världen som jag vill dö, avlivas, begravas vid. Den mull som min arma syndar slutligen betäckas skall sedan det jordiska förbytte det himmelska överhöljde mitt beklämda och trogna bröst som i gravens mörka vrå ständigt uttrycker vi suckar utan ända tärande städer i munnen och tankarna i ögonen. Adjö, charmanta vän, glöm mig en trogen haklig bager. Blir det skriven i en avsiktligt naiv kärlekskamp, närmast kättjefull abderitis stil. Modellen av Bellman är stor sannolik. Även här funnits hos Dalin, vill jag hävda då. Det är alldeles så mycket dalinskt, alltså det, de här skämtdikterna är som de skrivna på Drottningholm, alltså ungefär 20 år tidigare av Dalin. Han har ett 50-tal minst, eller 100 kanske sådana här dikter av det här slaget som han bara strör ut. I ett nyårsbrev från 1752 har Dalin undertecknat med pseudonymen Gallimatia Parfait. Och Gallimatia betyder ju som nämnt struntprat, osammanhängande eller meningslöst tal. Men det är även franskans motsvarighet till svenskans pekoral. Gallimatia Parfait skulle med andra ord kunna översättas med fulländad Gallimatia, total Gallimatia, eller varför inte perfekt pekoral. Namnet är en av Dalins många pseudonymer. Och Dalinforskare Ingmar Karlsson antagit att det var så att han kallade sig på Drottningholm hos Louisa Ulrika och på Flinten första. Under denna mask uttrycker sig Dalin avsiktligt omständigt, som Bellman då senare här. Brevet som är ställt till en ungrevinna i det här fallet, en hovdam kallad högvälborna och icke mindre nådiga fröken, börjar urväl ett nytt år, ganska nödigt, jag vill icke säga berömligt för den som alla dygders glans i sitt kön, ingen nämnd, ingen glöm, var och en oförtalt, erkänner jag med djupaste vördnad, så att liksom jag ville välva bläckkornet över pappret, en klar källa rinner av sig själv ifrån världens begynnelse och till dess ända. Dalino Bellman är här utgått en speciell stil som kännetecknar vissa skrala författare och som Aldous Pettersson i sin bok om Nils Alsterskog med en behändig formulering kallat den onödiga exaktheten. Alsterskog skrev under många år dikter i Jönköpings Veckoblad under pseudonymen Alfred Westlund, vilket också Eklöv och många andra gjorde. Det är frågan om ett tillkrånglat, alltför specifikt, omständligt och därmed tröttande skrivsätt där geografiska koordinater, datum, klockslag etc. återges så detaljerat att det är överväckande intryck. Jag läste en roman en gång där översättaren hade en fotnot. Det stod en av karaktärerna ropar så här: jag önskar dig 50 mil härifrån. Och då finns det en fotnot längre. Författaren avser här engelska bil. Jag har också exempel på den onödiga exaktheten. I själva dikten av Bellman, för att ni återvända till den här på Bergsby läskdom, tänk Svager har halvplagierat ett känt poem av den karolinske diktaren Isar Holmström, ni vet, som författare känner epitafiet, överkommentatets hund, Pompe, och vars favoritversmått var just Bergsby läsk. Och det här poemet som Bellman alltså låter sitt alter ego och Bager anspela på är den humoristiska kända dikten, för oss i Sverige i alla fall, en viskare brosista gjord för älskade åkare och deras hundtimmer. Och vars sjätte strof lyder så här: förr ska gråstin bli en limpa, förr ska oxenvinga få, förr ska suggan bli en simpa, förr ska Stockholm lära gå, Brunkeberg blir för en båter och min rumpa apotek, för en Elin jag förlåter, alltså överger Elin grissteg. En slags inverterad petrarkism egentligen, det skulle man kanske kunna hävda.
Upplägget är vanligt i dikter från 1600-1700-talet och Holmström var nog ensam inspiratör här då, får man såklart inte tro mig. Rollerna går tillbaka på en antik figur som kallas Adinaton av grekiskans Adinaton som betyder omöjlig, alltså ett hyperboliskt uttryckssätt som innebär att poeten framhäver någontings storhet eller värde genom att hänvisa till något som är uppenbart omöjligt. Dalin har en visa från 1734 använt samma koncept och de var alltså inte varken Dalin eller Bellman ensam om detta. Jag ska snart runda av här. Det finns flera texter i Bellmans produktion där han ger fritt spelrum åt avsiktlig enfaldad delitisk humor och medvetna pekulana tongångar. Jag tänker bland annat på de texterna han ägnade sig åt att i, inte sällan i Dalins efterförfattade dråpliga brev, alltså då, som är antytt av brevsuppliker av olika slag. Ett exempel på det är det latinsprängda kärleksbrevet av studenten Urban Lugg från Strängnäs. Ett annat är bönskriften Ansökan hos baron Hummelhjelm om en klockarlägenhet som tillhör de här civila dikterna, ungefär som en kommunistatur eller att man vill ha kyrkoherdetjänst eller så. Och den är skriven av Olaus Dundgren junior, vars far Olaus Dundgren senior uppges vara syskonbarn till den namnkunge poeten Hafen Bager. Vilket framhålls som en stor merit i sammanhanget. Och som inleds med följande hälsningsfras. Högvälvående herr baron och just patrinatus över Östergötland med dess underliggande provinser. Frid av höjderna med allsjöns grönskan i Salpen. Iten courage som är ett just sanguinis hos min gunstbenägne herre och mecenas. Det mycket långa brevet avslutas med ett CV som genom sin latinsk-franska truffering påminner bland annat om Dalius Vigna och Dalins parodier av dem, bland annat i den här bön om Love Pastoral. Jag vill avsluta med att säga att Bellman intresserade sig förutom Bager även för flera andra skrala konstnärer av olika slag, bland annat ett slags pekulist inom måleriet, nämligen dekorationsmålaren Peter Lorentz Hoffbro. Om vilken Johan Gabriel Carlén skriver att han var av naturen ämnad att bli plankstyckare. Carlén ombesörjde som bekant utkommande av Bellmans skrifter i 1555-1561 som är rik på sådana här kultur- och personhistoriska kommentarer. Hoffbro finns med i episteldiktningen och även på andra håll i Bellmans textvärld. Och i Carl Fredrik Boyes målarlexikon från år 1833 står det följande om Hoffbro. Född svensk, bör icke förbigås medan han fått en viss offentlighet då han ansåg sin målarkonsten vara bakom var ytterheten. Och i Bellmans diktning ingår även en karaktär som i filmasopister kallas Joakim Wetz. Instansitrampar och bröllopspoet och som några gånger, precis som Bager, förekommer som pseudonym för Bellman själv. Fredmans epistlar finns det nummer 14, är dedicerad till Wetz. Här finns en formulering där dennes bröllopsdikter åsyftas. Du på pinden stretar och din blod arbetar, hjärnan verkar i din huvudskål. Vid en brudsäng, broder, strödde du klenoder. Ingen märker dina tankeprål. Formuleringen dina tankeprål kan tydas som ungefär dina praktfulla snillefoster. Den som avses trodde vara en Gabriel Wetz med två T. Han var brännvins advokat, poet i Stockholm, död 1796. Det förefaller dock finnas väldigt lite förvarat av denna poet. Endast en bröllopsdikt har jag hittat från 1747 till handelsmannen Johan Friedrich Schumann som gifte sig med Juliana Backman. Som författare anges där av brudens släktinge Gabriel Wetz. Och i handskriftsnominalen på KB Kungliga biblioteket finns ingenting av honom. En bröllopshyllning till Ingemar Dahlin och Britta Sofia Borén som gifte sig i Stockholm den 2 augusti 1747.
där den avslutas, den undertecknas med giver, G, I, F, stort G, I, F, stort W, I, R, som kan syfta på rätt då. Och den har vissa likheter med den första bröllopshyllningen dessutom. I förteckningen över personer i firmas epistlar nämns även under rubriken Christian Wingmark den citat ännu levande blinda virtuosen Colling. Den som avses är sannolikt Lars Colling, egentligen mer bekant som pekoralisten som flöjtblåsare, står det i kommentaren. Han skriver visor om mord och andra aktiviteter och han lät trycka och uppfattade vid